Klockan är väl, har blivit 07.20-25 någonting nu. Minus 25, skönt och kallt ute. Vad jag gör nu är att jag försöker göra den här kanten lite fin. Det kommer fota därifrån. Så du vill man att den ska se fin ut, men det är svårt nu när det snöar så mycket att det är hälften is och hälften löst. Så normalt sett ser det ut lika fint som en vägg, men nu har jag lite jobb kvar. Men det gäller att göra bilderna fina. Så jag hoppas att solen kommer upp fint över molnen. Så ska det nog bli bra. Fast lite varmare kan det vara. Egentligen anledningen att jag kom till Trysil var ju att jag har varit här jättemycket när jag var liten. Så att vi bodde på campingplatsen här i 5 eller 6 jular tror jag. Så att det var nästan som hemma. Och sen så skulle jag åka någonstans och försöka bygga ett hopp och träna lite igen. Så då höll jag på och valde mellan massa olika orter. Men det slutade med att jag valde mellan Breckenridge och Trysil. Och så var det Trysil. Så att det är rätt kul. Precis här det här hoppet ligger var första gången jag använde en pistmaskin för att bygga hopp. Men då var hoppet så här stort och det var väl 13 år sedan. Så lite kul att ha byggt igen nu med lite mer pistmaskinskraft. Så vet jag, om jag vet vart hoppet ligger, vart solen kommer, då vet jag ungefär vart fotograferna kommer stå. Så då vet jag att jag gör ett visst trick, så vet jag att när blixten slår och bilden tas så tittar jag tillbaka mot kameran. Vilket ofta är en bra bild, så att, ofta så vet jag innan. It's like the other ones. No, I'll show you how the other ones. I wish I could do more shoots like that where I didn't have to jump. Those are the easy ones. 2009. Arbetsdagen är klar. Vi körde... Ja, körde och fotade på morgonen. Det gick bra. Vi fick otroligt fint ljus. Så att det enda som är lite tråkigt när man fotar att ofta så gör jag samma trick 25 gånger i rad. Och sen låter jag fotografen flytta runt för att få de bästa bilderna. Men idag var det väldigt bra på rodeos i varje fall. Bygga hopp, det är svårt som finns, för snön är olika jämnt. Så jag kan komma en dag där det är dåligt, en dag är bra. Så hoppet är superskönt, men det ska vara lättare att hoppa i. Nu ska jag äta frukost, sen ska jag sätta mig och köra bil till Stockholm. Sen ska jag ner till Österrike på en tävling. Så att det blir full rulle och sen tillbaka hit i början på nästa vecka.